fara. Måste du fram och sända? Du, har du slarvat bort renen så får du väl dra själv. Ska jag? Visst. Men sätt dig. Nej men Arne! Arne! Ja, men laga dörren och sätt dig bakom kameran och sänd. Tack upp. Ja, hej och välkomna. Här är precis som vanligt. Så fort Daniel ska ta en någonstans så blir det galet. Att du aldrig kan... Tack för alla brev som ni har kommit in. Och tack för att ni har slutat skicka cyklar. Det har vi i alla fall inte fått några idag. Då är vi väldigt glada för. Vi tar ett brev här direkt och går på det och ser vem som har skrivit detta. Det står så här. Hej Kurt! Tack för dina trevliga julkalenderprogram. Tack själv. Själv tycker jag att inslagen med damorkestern är de allra bästa. Kurt Erik Holmqvist från Göteborg, jag är 12 år. Ja, ja, Kurt Erik, en del har ju olika smak. Jag har hittat på en klurig rebus som du som är så himla skarp i huvudet säkert kan klara ut. Ja, Kurt, det ska vi väl kunna lösa. Ja, Kurt, det ska vi kunna lösa. Jag förstår inte vad jag menar. Här kommer rebusen. Så där har han rebusen. Ja. Det är alltså en... En pil, tycker jag. Pil och så är det en anka. Pil... Pilanka, pilanka och så någon... Tyst med dig, du ska inte lägga dig i det här. Och så en flyka, pilank, klyk, ännu. Du har ett svar på andra sidan, skriver Kurt Erik här också. Ja. Först en fil. Jaha, säger fil. Sen ett di. Di. Minus D säger I. Säger fil I. Sen en pinne. Säger filipinne. Minus ne. Säger filipin. Filipin! Nej, men, du ska inte skicka in sådana här fåniga filipinrebusar. Vi vill inte ha detta. Och Kurt Erik, förresten sa du aldrig filipin. Du skrev filipin och det räknas inte när man skriver. Man måste säga filipin. Förresten är det inte nästa söndag och jag spelar inte med dig. Det var väl synd att det skulle gå så. Vad gör du nu, Arne, då? Det är små godis till tomtarna. Alltså det finns inga tomtar. Sätt på ett inslag med mig själv, hem i verkligheten. Sätt på ett inslag hem till Kurt Olsson i Biskopsgården, men skynda dig. Gunsestumpan? Gunsan? Kom lite grann, skynda dig. Men det är en sak jag vill visa dig. Kom. Vad är det då? Men vad har du gjort, Gunn? Men Gunn! Men Gunn! Du vet ju själv vilket himla problem det är varje julafton när jag ska vara tomte. Och så ska jag säga till Angelica och Theresian. Nu går pappa till affären och köper tidningen fast de vet att den är stängd. Så tänkte jag den här idén. Så jag tror att jag kan vara mig själv hemma. Och så samtidigt vara tomte hemma fast den affären är inte öppen. Men titta här, titta här. Ja, men det var ju väldigt käckt, Kurt. Hur har du tänkt att det ska gå till rent praktiskt då? Ska du snurra runt och så prata för dig själv då, eller? Nej! Du ser väl, jag har ju tagit ner mormors halsspegel och hängt upp i taket. Det var väl du? Nej, men du ska stå... Gun, du ska stå här nu, så. Ja. Så ser jag... Titta, där är jag. Och så ska du stå här och vara jag med min röst. Fast barna ser när de kommer, ser de tomten bak, så ser de pappa i spegeln och tror de att jag är där också. Vi provar på dem. Angelica och Theresia! Skrik inte på dem nu, de står vid dig. Bara en provtomte som ska vara på jul. Angelica och Theresian! Ho, ho, ho! Det är provtomten som är här och provar före jul. Men pappa då? Säg något.
Titta, det är provtomten som är här. Men mamma... Ho, ho, ho! Det är provtomten igen som talar nu. Nu ska alla barn gå och lägga sig tillbaka igen i sina sängar, så kommer tomten tillbaka på julafton. Men mamma, kan inte pappa köpa tidningen som vanligt? Gunn, såg du att de gick på det? Det fungerar perfekt. Men Gunn, jag ska bara putsa lite till på den, så kommer det här bli... Det kommer att bli... Gunn, jag tror vi kan sälja den. Hela idén. Men vi kan bara sälja tomtedräkter. En tomtedräkt för halva priset för att det är två utav lika. En fram och en baksida. Men de som vill vara sin egen framsida, de är sin egen baksida. Och så säljer vi bara framsidan till de som vill vara baksida. Och så får de framsidan, de som inte vill ha... De som är sig själva fram, de får bli detta där bak. Mm. Och de som är detta där bak, de får bli sig själva där bak. Eller där fram. Det här är Kurt Olsson hemma hos sig själv och så. Över till Kurt Olsson i studion nu. Men fattar du, Gunn? Ja. Fattar du? Jo, alltså, om du köper en baksida, så säger jag så här, då får du vara din egen framsida. Mm. Och så håller de, Ja, visst var det en fiffig lösning på hela tomteproblemet, va? Fortsätt nu hemma och gör era tomtedräkter och jag själv har ju polerat på denna lite grann, så den är kanske ännu bättre nu än den var, så det får vi se lite längre fram på. Det julen närmar sig. Jag tänkte att vi skulle titta på vår odling, vår nötodling, vår nötfarm som vi startade igår. Och vi ska se om den... Nej, ännu. Har han inte kommit sig upp här, den lilla... Vi får rensa här lite grann. Det är ju... Ogräs växer ju så fruktansvärt i sådana här saker som vi ska ta bort det allra bästa. Kanske ska titta om nöten själv ligger kvar så att du har hoppat ur. Nej då, här var han. Här är han. Inga sprickor ännu i handen, så han har inte börjat självkläcka sig ännu. Självkläckning tar gärna lite tid, så vi får nog vänta och avvakta någon vecka eller två innan han är uppe som det träd. Stoppar vi ner honom igen i sin lilla jord där jag vet att han trivs så gott han kan. Så, och sen tar vi dänkflaskan och ger honom en extra spruta idag så att han får lite vatten och får gotta sig här nere. Det tycker de gott. Så, då ställer vi han här, så tittar vi vidare en annan dag. Farfar! Man ska odla åken så att man icke glömmer att odla sin själ. Stick! Gör något, vattna något eller försvinn med dig. Ja, barn. Det är dags för upplösningen av den jättespännande sagan. Vi ska förflytta oss i sagohörnet, till sagornas värld, och höra slutet på den spännande historien som vi nu har hört under ett par dagar. Ni kommer väl ihåg att Snövit hade sagt att det skulle inte bli någon snö i år, ingen vit jul, och djuren var så ledsna. Hon tillverkade ju julklappar till Snövit, men hon sa, jag vill inte ha såna fula, jag vill ha ett slott. Och där är vi nu när vi fortsätter på sagan, del 3. Och så här är den. Alla djuren var lika förfärade och ledsna när de sju elaka små grisarna gett sig iväg. Vi som gjort en sån fin babyräv, utropade moräv. Ack, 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 vad ska vi ta oss till? Alla blev tysta en stund, men plötsligt utropade stora tjocka tomten. Vi ska bygga det! Vi ska bygga det! Vi tar mina renar upp till Snövits rike och börjar bygga. Och vi bygger och vi bygger och vi bygger. Och sen så får vi vår snö. Ja, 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 ja! Instämde alla djuren i kör. Sagt och sagt, stora tjocka tomten, han spände renen Rudolf med röda mulen framför släden, och alla de andra djuren samlade virke till slottsbygget. Snart var släden fullastad med djur och virke, och färden bar upp mot Snövits rike. Fyra dagar och fyra nätter senare var slottet klart. På den femte dagen kom Snövit och inspekterade. Hon gick runt hela sin egendom, knackade i väggarna och drog i spikarna. Alla djuren stod oroligt runt omkring henne
Och plötsligt for Snövit ut i raseri. Detta slott vill jag inte ha, skrek hon. Det är fult och dåligt byggt. Det är fult, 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 fult. Hon skrattade elakt mot djuren. Jag kan inte äta godis när jag läser hon nu. Hon skrattade elakt mot djuren. Ni kommer aldrig att få se någon mer snö mer. Aldrig någonsin. Och så försvann hon i ett moln av grön rök. Alice började gråta och hela skocken av djur började gå med nedsänkta huvuden mot stora tjocka tomtens släde. Men plötsligt bröt morrkorren den dystra stämningen. Morrkorren morrade. Den goda fen som bor på andra sidan stora skogen kanske kan hjälpa oss. Ja, det kan hon, det kan hon, det kan hon, ropade alla djuren och så bar det iväg mot den goda fen. När den goda fen fått höra alltihop hämtade hon sitt trollspö och åkte med djuren tillbaka till slottet. Vi ska lära den elaka Snövit ett och annat, sa den goda fen när de var framme vid slottet. Ellen, dellen, kuckel i kaka, snipp, snapp, snut, mumlade hon och så svängde hon med sitt trollspö. Och vips så hade träslottet förvandlats till ett palats av renaste guld. Alla djuren jublade. Snövit uppenbarade sig. Hon sprang fram till slottet och utbrast. Så vill jag ha det, så vill jag ha det. Nu ska ni få er gamla snö. Och så försvann hon in i guldslottet med ett elakt skratt. Och de sju elaka små grisarna i släptåg. Och nu ska hon få sig en läxa hon aldrig glömmer, sa den goda fenen. Och svängde sitt trollspö än en gång. Ellen, dellen, kuckel i kaka. Jäsiken däsan och snipp, snapp, snut. Och vips, så var slottet övervuxet med törnbuskar. Så att ingen kunde ta sig vare sig in eller ut. Törnbuskarna växer mer och mer för varje elak tanke. Tanken Snövit tänker, sa den goda fenen och försvann. Nu kan Snövit och de sju sjuka grisarna stannade för alltid instängda i sitt gamla guldslott, morrade morrkåren belåtet. Jublande får alla djuren tillbaka till stora, stora skogen där mjuka, vackra, vita snöflängor sakta börjat dala ner. Och visst var det ett lyckligt slut. Arne, skynda dig! Öppna luckan! Ja, men du, släng godispåsen. Man kan väl inte öppna lucköppning med godispåsar. Men få bort, få ner luckan. Ska det vara så himla märkvärdigt då nu? Farmor!